Sveriges stora äventyr. Skåda! Det är den mystiska ön Litopia. Så, ingen har någonsin träffat en infödd otrolitopian. Men baserad på min forskning och fantasi ser de väldigt annorlunda ut. De dansar hela natten till otrolig polka. Och de bor i en vacker grön stad. Det är min dröm att utforska Otrolitopia. Men nu kommer jag dit? I Snuggis booster nummer ett såklart. Ser ni? Enkelt! Oh boy! Önskar mig lycka till! 3, 2, 1. Utforska! Expeditionsanteckning. Mina motorer startade in. Okej, det var en hård smäll. Sånt här händer med utforskare ibland. Nästa gång, packa en fallskärm. Det gjorde jag. Ingen fara, jag ger inte upp förrän jag har nått Otrolitopia. Stackars Ludde, han är inte mycket utforskare faktiskt. Saker sprängs bara, faktiskt. Okej, glöm det. Om Ludde inte ger sig för han nått Otrolitopia, ska vi inte hjälpa honom att ta sig dit? Eller så testar vi mitt sätt. Ja, jag gillar Paris idé bättre. Senare. Ni kom för att vinka av mig. Såklart! Vi vet att du kommer att ta dig till otroliga toppen den här gången. Vänta! Vi har gjort en hjälm åt dig! Men jag kan inte se. Redo för start? 3, 2, 1! Allt ser konstigt ut. Kan det vara? Jag klarade det. Jag tog mig till Otrolitopia. Hurra! Hurra! Hejsan, märkliga resenär. Jag är Horse Lord Sungelfisk. Och det här är Lodomat 800. Blipp, blopp. Hejsan! Otrolitopianer. Jag är Ludde Snuggis. Jag har kommit för att utforska er ö. Hussa! Ett ögonblick senare. Vår stad är helt annorlunda från din stad. Blipp, blopp. Den är grön. Var hälsad, utforskare! Välkommen! Vem är du? Det där är Penipelipedindong. Och... Stinkhuvud, stor näsa, det är hans namn. Blopp! Stinkhuvud? Jag trodde alla bråk i Otrolitopia löstes med brödstrider. Och så är det! Så därför.
stinkhuvud? Lådomat? Va? Smulor i ögat! Så! Nu har du sett vår fredliga ö! Och det är dags att återvända till ditt eget folk. Men jag har inte sett otrolotopiska skakardansen. Jag har hört att den varar hela natten. Hela natten, va? Ja, ja, ja! Damn, di, damn! Ja, ja, ja! Damn, di, damn! Äntligen! Äntligen. Okej, jag går och sover. Men, vad tar ni vägen? Är det inte dags för er meningslösa lidande festival? Var det inte det vi gjorde? Oh boy. Jag kommer ångra det här. Traditionella, otrolotopiska festen. Det sägs att ni bara äter sopor. Du förstår inte hur glad jag är att vara otrolotopian just nu. Det är inte så farligt. Nej, precis. Det är gott. Nej, nej! Är det en del av ritualen? Nej, inte direkt. Pelippelippedingdong! Var det inte så bra just nu? Blipp-blopp-blipp-blopp, kan jag få hennes? Och slutligen. Okej, okay, du har verkligen sett allt som finns här att se i Otrolotopia. Dags att åka hem. Allvarligt. Men jag är inte färdig än. Åh, det är du visst. Ha en trevlig resa. Men jag ser ingen. Hej då! Ups, prinsessan tappade. Nu räcker det. Du. Ludde, hur gick din resa till Otrolotopia? Du har utforskat klart nu, visst. Inga fler raketer och sånt. Nej, jag antar det. Vi gjorde det! Ja! Slut. Vänta lite. Va? Hörde du inte Pernilla? Vi gjorde det. Yes. Verkar inte Ludde lite ledsen? Ledsen? Glad? Vad är skillnaden? Hej Ludde. Hur är det? Du gjorde det. Du åkte till Otrolotopia, träffade galna otrolotopianer och... Jag vet att det var ni. Va? Hur? Blipplopp, blipplopp, körda. Men vill ni inte att jag ska utforska längre? Ska jag väl låta bli? André! Vi hjälpte inte Ludde! Vi krossade hans lilla söta utforska hjärta! Hjälpte honom! Krossa hans hjärta! Vad är skillnaden? Så därför. Vi vet att du verkligen vill nå Otrolotopia! Så vi ska hjälpa dig flyga i luften. Flyga genom luften? Visst, André? Precis. Okej, Vi hejar på dig. Tackar. Det betyder verkligen... 3, 2, 1, kör! Snuggis booster nummer 2! Slut på riktigt.